Sverige och Finland har alltid varit oerhört duktiga när det gäller den högteknologiska inkråmet. Men sen när det gäller just att paketera det och verkligen få slutanvändaren, de som ska köpa tjänsten och förstå, där har man blivit slagna både av Asien men framförallt USA. Och det tycker jag vi måste verkligen lära oss av. Vi kan inte göra sådana flera misstag. Har vi tillräckligt många Steve Jobs i Norden? Jag skulle vilja säga att vi har väldigt många små Steve Jobs, absolut. Och det är det jag menar just, att vi har enorma talanger, enorma entreprenörer på den här lilla marknaden, Sverige och Finland. Och jag tycker att det är där politikerna på riktigt och inte bara pratar. Och näringslivets kapital kan gå in och se till att jordmånen blir bättre. Att Silicon Valley som finns i Kalifornien har mycket sol, men vi behöver också sol och näring här uppe i vårt kalla Norden.